Hei alle sammen, og velkommen til videojammer. Det torsdag vår, og jeg pleier som oftest at filmen tar jeg har fri fra arbeid. Jeg har samlet meg og smeg opp sammen, som er ferdig at blekke hodene. Og det her. Jeg har alltid så boksene er fantastiske. Jeg går med make-up og jeg har bare henne. Så jeg har ikke plass til alt. Så ja. Jeg er ferdig å prøve at gjøre et eye make-up hvis ned på den. Dette her er Black Diamond. Og dette er Rose Gold. Og det som man gjør er man blander denne platen. Og hvor noen dråper vi. Jeg vet ikke. Så da får jeg prøve. Så, wish me luck. Primeren jeg får bruke er fra Gosh. Det er ikke noe vetter. Jeg har ikke krøst alt ordet. Jeg har bestilt meg en annen primer her fra Haiva Sunne Tan Beauty. Her får jeg få make-up fra nå. Altså ikke få, men jeg har bestilt meg fra her på henne. Og da gleder jeg alt den til. Jeg har bestilt meg blush, leppestift, og en lipgloss, og ja, en primer, og så at det er giveaway, som jeg har ved å syne seg med nå. Jeg går primer først. Alltid kolka foundation jag bänar vid. Alltså jag inte gör det, men jag är ompsämt. Och det heter Inbridge. Dreams Satin Liquid. Farman kommer Aitor Ivory. Ja, jag gör inte ett rejält, too much. Jag får köpa mig mamma och så. Det jag får göra nu är att köra min favorit eye primer av. Nå har jeg synder lengt opp. Så jeg synder av farvåret. Så får jeg lukke at blanda egne skuggene. Jeg bruker akkurat som plutselig lukke endene av nipperen til meg. Det man simpelthen gjør er man teker det her ur, da pusser kjøren egg og som så leis platan som er skiten med her, man kan alltid kjøre meg ur av. Og så har du tvær, eller 30 dråper av høsten også.
jag pleier att blanda genom anskrambli om penslen. Man kan också köpa så det till sorter. Man kan helst bruka dem igen till er vått hitta igen. You know what I mean. Jag går ju det svarta först. Så jag ser det så ut. Jag vill omgående pröva att blanda i spärg samman. Så jag var faktiskt inte som man kan det. Ja. Så jag vill lägga vita om det riggar att blanda. Det ena som jag gör är att de svarta blodet som du gör så här. Så, kör munnen då. Så jag går i kina kväll, tror jag. Kanske jag kunde korsa hellre om dig. Jag får ju göra nu är att kolla en svarta kolstift under eja. Eller under eja. Och i tar kjöltna hade ju dig tur. Let it go, let it go. Så vad det där fucking... Nej, det var så vad det concealer. Hette er till färsken. Körbärtlös syndrom. Jag fick en syndrom av godljud regnen. Alltså, oj. Så... Tarjes en dörr. Jag håller det till mig när man ska bruka fingrarna till det här. Då han viskar med rövlande torreslir alltså.
Så vad är det mascara? Heter Air Super Volume Cha The Body Shop. Haldi för bara att göra brutnar först. Och till vidare gott att det blir ut. Ettla, hvis det inte vidar så är det brown liner kit från The Body Shop. Nej, if jag gör liner där först. Du är en perfektionist i den. Så här är att, vad heter hon till? Här. Jag brukade ju använda contour stick från Wet n Wild. Nu får jag boka heta från Wet n Wild, heta Ed Press Powder. Ja, jag har spröt att jag sätter för det så. Lite för majet. Lugga mig till kämmer. Så får jag bruka Jane Ardell in Love. Blush. I Bridgeband och Lotta Hund. Går vi det av. Så får jag bruka Hötter. Highlighter puder. Ser så lite ut. Ett rast mye spørsmål særlig enn jeg. Full kjølt og ryggen er særlig for meg. Så bruker du noen foundation på snø. Maria, du är så en professionell. Men vad ska jag? Jag bildar något. Jag att lägga pröva så här nutcha kommer nu. Jag prövar att löva syfte. Det som jag får pröva är att bruka till den här lipplinaren är Matte Me Fandango Purple.
uyudu yüvretere. Helma. Renda var mı? Skolar sere ümit.